Ja, här har ni Sara som är skötare till Eddie West och alla säger det här på läktaren. Jäkla vad bra den där är. Ja, det stämmer bra det. Han är väldigt speciell och väldigt bra. Och du var ju inne på det här när vi pratade inför tävlingen att det ser bra ut. Ja, det ser bra ut. Han har haft spår 1 några gånger, men vi har aldrig vågat släppa iväg han för vi är rädda att han ska bli alldeles för vass. Men då var han väldigt lugn i värmningen och han var harmonisk hemma, så att idag gick det bra. Och Göran var cool också. Ja, Göran körde väldigt bra idag. Ja. Hur är det att ta hand om en sån här häst? Jo, men han är ju klart speciell. Han vill inte komma in från hagen om någon annan hämtar han, så att det är bara jag som fångar han. Och ja, han tränar ju bakom en speciell vagn med en stor grind varje gång han tränar. Eftersom att ja, han är inte som alla andra. Låter som en utmaning ändå. Ja, det är en utmaning varje dag med Eddie. Men det är värt det? Det är värt det. Vad tänker vi om Happy Romeo och Jaguar Dream senare idag? Jo, men stallformen ser ut att hålla is i alla fall, så att vi hoppas att de också kan kunna vinna. Vem tror ni mest på? Jaguar Dream ska väl kunna utmana dem i alla fall. Grattis till den här segern till att börja med. Ja, tack.